Som vanligt säger man ju nästan 2-0. Vad säger du om er insats? Det var inte lika bra som senaste vinsten. Men det är nytt. Vi har nya spelare. Vi kör ett nytt spelsystem idag. Och det var en jämn match där vi visade att vi kan slåss med de bästa lagen. Ja, hur mycket värde ska man egentligen sätta på en sån här tidig träningsmatch? Ni har spelat någon match innan. Nah, alltså, jag tror inte de eller vi är ute efter resultat. Det är mer att hitta ett spel, hitta ett sätt att vara bekväma med. Vi ska hitta några nya spel, de ska komma in i det. Vi ska lära känna varandra och så vidare. Sen väljer man alltid att vinna istället för att förlora. Men det är inte prio ett i en sån här match. Även fast man inte vill förlora med 5-0. Liksom. Ni har ju en hel del nya spelare, även fall inte alla startade. Hur tycker du bygget känns inför 2017? Det känns bra. Det känns som det är handplockade fotbollsspelare och människor som passar perfekt in i gruppen. Det är inte så att de behöver någon sorts assimilation, om man säger så, på något sätt. Utan det är handplockat som gör så att de kan tillföra både på socialt plan och på fotbollsplan. Ni gjorde ju lite... Är det ni överraskade ju Allsvenskan förra året, blev 8 och så. Det är lite annat tryck på er nu. Hur hanterar ni det? Nej, alltså vi vill... Det är klyschigt, men vi vill bara bli bättre. Det är kul att folk har förväntningar på oss, men vi vill, hela Östersund fotbollsklubb vill vara bättre än vad vi var i fjol. Och sen om det blir bättre än 8 får vi se, men det är det vi jobbar för. Det är det vi kommer till träningar, och därför vi har flyttat till Östersund, för att vi tror på att vi kan bli bättre. Du skulle ju inte varit här, du skulle ju spelat din blårandig tröja i Djurgården. Vad hände? Ja, det kan jag inte svara på. Varför kan du inte svara på det? Det är för att jag är här just nu. Vad var ändå känslan att starta om i Östersund när du var på väg till Djurgården? Nej, alltså det var olika parametrar i den bedömningen, och till slut så var det Östersund, och jag ångrar liksom ingenting. Jag är här och jag är väldigt lycklig, och vi har Graham och vi har, ja, du vet själv. Det var ju väldiga reaktioner från Djurgårdsfansen. Kände du av dem? Du har ju ett förflutet i AIK. Ja, det är klart jag kände av det, men jag älskar sånt. Jag tycker det var skitroligt. På vilket sätt? Nej, men du vet, alltså, all publicitet är bra publicitet, och sen du vet, man är lite så här halvmediakåt, och så var det mycket skriverier och så vidare. Så det var bara kul, helt ärligt talat. Hade jag varit 18-19 hade man kanske reagerat på ett aggressivare sätt, men jag var lugn, och det var som det var. Man förstår fansen, och de får tycka vad de vill liksom. Blir det extra speciellt att möta Djurgården i år? Nej. Det sa så att du fick behålla din bonus också, signingbonus med Djurgården. Ja, det sägs mycket. Var det sant? Det får ni fortsätta spekulera i. Okej. Stort tack. Vi ser fram emot Allsvenskan i Östersund.